sommarjulen på den här idag. Och eventuellt det liftkittet, lift leveling kit, rough country. Så grejer här. Så man innan jag gör det så ska jag flytta undan lite skit. Eller inte skit, det är lite grejer som jag har inne i ladan där som inte jag behöver längre. Ja, så där. Då var de undanstoppa. Får stå här bredvid skoten. Och hade några snöblad och grejer också, men får se om det vart det hamnar. Titta hur det ser ut här inne då. Åh, såg röstet ut. Men vi får prova och få se.